Hej och välkomna till World of Warcraft! World of Warcraft! Vi är i en dungeon här. Mm, så nu tycker jag att du ska ta och byta pet. Byta pet ska jag göra. Och så ska du ta den här questen här. Just det, du får påminna mig, för det glömde jag ju sist vi körde dungeons. Eller jag visste inte ens att man skulle det. Sen tycker jag att vi får hoppas att... Ja, det ser ut som folk här vet vad de gör. Bra. Okej. Den här killen här har värsta hairlooms på sig. Aha. Då borde det kanske gå ganska fort där. Ja, eller framförallt... Har vi en tank, eller? Ja, att vilken... de vet vilken ordning... tanken, det är warrior, det är han där... Han med klubban, eller yxan. Nej, stets... Ja, precis, stetsare heter han. Ja. Vi ska... Stesser? Ja, stetsare tanken. Blablabla, the patient står det på den för mig. Stesser Jenkins. Nu gör vi som de gör här nu. Inte gå fram. Nej. Hoppa ner här. Och så trycker du på din... På min. Fick du ingen sån här liten väska? I din väska. Ja. I ditt inventory så har du safe parachute. Use reduce fall time för 10 sekunder. Fan, ser det sån ut? Ja, det är som en liten backpack. I din backpack. Där ja. Ja. Vad ska jag med den då? Hoppa ner och högerklicka på den. Ja, okej. Okay. Skulle jag inte göra så? Jo, det kan jag göra. Men jag tänkte att du skulle hoppa och sen högerklicka på den så att du inte kom så jävla långt bort. Ja, men jag hoppade och högerklickade. Ja, men det är bra. Sa du inte att jag skulle det? Jo, jag tänkte att du bara skulle hoppa ut utanför kanten istället. Jaha. För att hoppa framåt liksom. Okay. Men det gör ingenting för att du hamnade ganska nära ändå. Ja, det gjorde jag. Ibland så brukar man hamna långt åt helsike bort på andra sidan kartan liksom. Och då pullar man ju allt som finns. Ja, det är sant. Ja. Just det. Det blir så dålig stämning då ifall tanken får springa runt och plocka upp allting som finns. Min imp var död, tror jag. Det var han. Nej, han despawnar nog bara eftersom vi hoppade ner. Nej, det... Ja, jag tog fram han nu. Aha, okej. Okay. Så att... Japp. Shit, vad mycket HP den här killen har. Det har han, ja. Ja, det hade han faktiskt. Det verkar inte göra någon skada alls, typ. Nej, han här har en ganska bra sak för dig. Han har boots för dig, har jag för mig, som är intellekt på. Vet du det? De där typ. Fan, kunde du veta det? Jag har spelat detta spelet så många år nu så att... tryck på need på de där. Ja, det gjorde jag. Det gjorde du faktiskt. Här har vi någonting. Du fick dem inte! Nej, det fick jag inte. Som ni... Nej, alltså jag har ju spelat det så länge så att... jag vet ju lite så vilka vad som droppar. Jo, men det är ändå 1 miljard bossar. Du ens kan du ha pale på det. Ta och lämna in den här questen här. Ja, men ni går ju bara förbi den där slimen. Ja, men han följer efter tanken, vet du. Så att vi behöver inte vara rädda att han ska gå på oss direkt. Ja, det var jag. Det var du faktiskt. Jag var jätterädd där. Ja. De här har hairlooms, de här killarna. Så gå inte för nära på högersidan heller nu. Ja, för dem där nere, eller? Ja, precis. Det där är någonting för dig, eller? Nej, minus intellekt. Jaha, okej. Okay, då var det ingenting för dig. Nej. Ja, jag fick den ändå. Ja, det gjorde du faktiskt. Jaha, det var gillig till dem där ju. Ja. Såklart, den heter ju Monkey. Jag ser inte, för att när jag klickar på dem, när de poppar upp så där, så överlappar de med en annan ruta. Ja, jag är också... Ser inte... Är det en gubbe? Ja, det var en, den såg inte jag. Det var ett sånt där känt fenomen för jag vet inte om de har ändrat det, men om man gick på högersidan här så pullar man allt som var där nere hela tiden. Okej. Väldigt irriterande faktiskt. Ja, det kan jag tänka mig. Kan de ens komma upp här? Ja, de springer upp här för kanterna. Plopp. Aha. Nu ska jag vänta på att inte springa före tanken, det är ju dumt. Det är dumt. Det är någon annan som gör det istället så att... det är förmodligen den andra warrior. Han ser också lite så. Nu dingade du det. Det gjorde jag. Hur fan kunde du dinga för en... Skit där. Jag trodde ju att jag låg i förväg. Nej, är lumsvett. Det har du, ja. Ja. Var det mer som dinga till 29? Var det? Nej. Det var det visst det. Det stod okay. Ju någonting annat så här, bla bla bla, level 29. Ja, men det är väl ditt pet? Jag vet jag inte. Han heter någonting annat kanske. Det, för det heter ju min förut, tjockis fästingar också. Är det någon här? Ja, det var en jacka i dig inne. Förbenat också. Jag har bullat någonting här. Det har du. Ja, mechanized sentry. Ja, jag såg det. Nu dingade jag och tjockis fästingar. Ja, nu hade du koll på att det inte var jag. Ja, det hade jag faktiskt. Ja, när vi dingar level 30 så får vi en ny sån här...
en ny talent. Ja, just det. Mm. Det får vi faktiskt. Nej. Hade inga roliga där faktiskt. Roliga. Ja, du lutar dem. Get a talents. Nej, jag kollade på talents, mina talents, för jag fick på 30 där. Aha. Ja, det var inget roligt. Okej. Okay. Nej, jag har inte kollat vad jag har där riktigt än. Han glömmer massa mobs tycker jag bakom. Springer han förbi dem? Ja, han liksom... Han tar liksom inte aggro på dem så att de stannar på gubbarna här bakom istället, på oss istället. Aha. Nej, jag tycker det är dåligt. Ja, det är ju dumt faktiskt. Ja, det är dålig tank. Ja, en dålig tank. Han ska inte få vara med dem igen. Nej, jag pullar. Ja, gör det. Det är så man inte får göra. Tanken nej, du ska liksom... väl inte ha aggro på dig? Nej. Så det är egentligen tanken som ska gå in och ta aggro först. Liksom. Och tanka. Ja, helt enkelt. Det var någon som skrev i dina kommentarer, det är några veckor sedan nu, men så skrev han eller hon att jag skulle aldrig kunna förstå det här spelet och skulle inte köpa det och spela det, men jag tycker det är jätteroligt att kolla på när ni spelar det. Ja, det är ju kul att höra faktiskt. Det är faktiskt jättekul att höra, för då, nu går han på dem där, ja. Och, ja, det är faktiskt jäkligt roligt att höra. Ja. Jag förstod ju tjej inte heller spela i början, men det gör nog ingen. Jag tror det är väldigt få som faktiskt förstår detta spelet i början. Det är så himla mycket liksom. Då ska man ha spelat någonting liknande Simular, innan. Ja. Det här är en boss för övrigt. Det är det, ja. Mm. Han droppar ett svärd och sen droppar han... en ring droppar han också. Det gör han? Ja, det gör han faktiskt. En fett nice, eller? Alltså bossdropsen inne på det här stället har lite så här udda drops. Det är så här minus på någonting och vad är det här? Cloth armor liksom. Den där är för dig. Jajamän. Intellekt. Spiriten använder du kanske inte så mycket, men intellektet är nice. Spirit, det var väl för upp manaregg. Ja, just det. Det märkte jag på min level 90 gubbe att den är rätt dålig på den. Här har du en perish. Nej, det hade du redan, ja. Ja, det var dåligt. Måste jag göra likadant? Ska vi hoppa ner här eller? Ja, nu vann han den igen. Din jäkel. Ja. Jag vill också ha. Nu var det någon som dog där. Av våra? Våra gubbar? Ja. Okej. Två stycken är väldigt nära på att dö där. Faktiskt. Varför det... är... Jaha, de har inte healing med sig heller. Det vet inte jag. Det vet inte det. ja, det vi... Pullade, nu sitter jag fast! Vi pullade väldigt mycket folk där. Ja. Det vart lite mycket. Jag tror att folk hoppar ner utan att ha healen med sig, tyvärr. Men vi har en healer i alla fall, eller? Ja, det har vi faktiskt. Ah, okej. Okay. Men de hoppade ju ner och pullade halva jävla instansen ju. Men jag är ju också här. Ja, det är du faktiskt. Och... Vart är du då? Nej, jag är ju död. Jag fick ju alla aggro. Aha, okej. För jag hoppade ner och skulle hjälpa dem och så sköt jag och så har jag ett bra vapen så att jag tog aggro liksom. Aha. Men tanken lever, healen lever och du lever så att ni borde klara detta. Om du bara gör någon skada. Ja, men det är lite skada gör jag väl. Det får jag hoppas. Du gör... lite skadad, det gör du faktiskt. Ja, 13,5%. Jag har ju faktiskt den jag också. Mm. Fast för mig är jag 17,8. Nu väntar vi bara på att bli restad där. Hur lång tid tar det då? Ett par sekunder. Typ så. Färdig. Färdig! Okay. Färdig! Färdig! Den här instansen, det, ni får... Ska den där stå där? Va? Nej, han healar ju någon. Eller vad säger jag, han restar någon. Ja, precis. De hoppade utan att använda sina parachutes och då fick de så här jättelite level. Har du lämnat in den här kursen? Nej, jag gjorde det nu. Det gjorde jag. Oh. Nu kommer vi få riktigt fina saker när vi är klara med det här uppdraget. Okej. Okay. Eller uppdraget. Ja, uppdraget. Ja, men vad fan? Questen. Du får se riktigt fina shoulders. 5 intellekt, 7 stamina och 5 krit. Jäklar, han bara springer förbi gubbarna här. Nej, men det är ju lite så här när vi spelar så är det väldigt så här, ja, förr i tiden så kunde man göra så här och så här. Men det, jag hoppas att folk tycker att det är lite roligt att de får höra lite anekdot, alltså vad som, hur de har ändrat spelet också. Ja. Som till exempel förr i tiden i den här instansen. Ja. Nu är det så här väldigt rakt på, nu kör vi. Nu uppenbarligen så följer vi bara efter den här killen för han vet ju vart vi ska någonstans. Ja.
Och det vet ju jag också, men jag menar förr då var det så här att då kunde den här instansen ta så ofantligt lång tid, för det var... Oj. Nu har du pullat någonting. Ja, det är lugnt. Ska vi följa med tanken då kanske? Jag fattar inte varför inte tanken tar aggro på dem innan han sticker ifrån. Nej, inte jag heller. Det är ju det han är till för. Det är faktiskt det han är till för. När jag tankar så brukar jag bygga upp en aggro, alltså så att det är verkligen mig de har aggro på. Sen sticker jag, för då springer de ju alltid efter mig liksom. Men det är ju det de vill ha. Ja, det är ju gärna. Det är ju gärna, jag vill ju att han ska göra så liksom. Ja, men han vill väl också det? Ja, han vill ha det. För att bli starkare liksom. Precis, för att få rage så att han kan använda sina abilities. Ja. Men nu står han bara och slår på dig, eller någon annan. Eller, jag vet inte vem han slår på faktiskt. Han slår på healen, nu slår han på mig. Han får gärna ta aggro den här... Slår tanken på dig? Nej, en utav mobs, alltså. Aha. En utav mobs. Ja, för snart byter jag pet. Ja, till tank i pettet, eller? Ja. Så nu är det en kille som står och slår på mig här igen. Vart är våran tank, ursäkta mig? Jag har inte en aning. Jag har en dinosaurie här jag kan summonera. Det har du, ja. Har du en dinosaurie? Ja, den där lilla dinosaurien. Ja. Jag tror inte att han gör så mycket faktiskt. Kanske inte gör. Oj, den där borde jag inte ha tagit. Jag undrar, seriöst, vad den här tanken gör? Ja, jag tar mitt tankpet i alla fall, nu skiter jag. Gör det. Har inte du ditt pet ute? Jo. Nej, den är död. Men dra ut den igen då. Okej. Okej. Jag har faktiskt bara... Ja, just det. Ja. Jag dispandade ju ett av mina pet, för jag skulle ta en utav... Vad var det? Gorillan jag som jag inte skulle ta, eller var det? Ja. För att han var för hög level. Ja, exakt. Någonting var det, jag vet i alla fall då. Du tog bort ett pet och sen kunde du inte ta den andra. Precis. I alla fall sen. Det här är alltså sista bossen här inne. Redan? Ja, och... Jag tänkte ju inte på det när jag sa att det skulle ta lång tid. Ja. Men eftersom allting är så jätterakt på nu. Man var tvungen att döda alla bossar förut och sånt för att få alla loot så att säga. Men nu skiter ju folk i looten och bara kör det för XP:ns skull liksom. Aha. Och för att dinga snabbt och... Jaha. Och för att få den där lilla catchen, vet du. Catchen? Ja, högerklicka på i ditt inventory så har du fått en sån här... Så ser ut som en... Jag har fullt. Jaha. Jag undrar om inte du fick den questen då. Det vet jag inte. Nej, det ser ut som en heartstone, en sån där, ett ägg. Ägg överallt. Gulgrönt ägg. Tycker det ser ut som jag har ägg överallt faktiskt. Det tycker du, ja. Ja. Det har du nog inte, tror jag. Det tror du inte. Nej, faktiskt inte. Nu tog ditt petagro. Ja, men det gör väl ingenting. Skit jag. Det skiter du faktiskt i. Ja, det gör. Om inte han kan hålla aggro så får vi fixa det själva liksom. Ja, då får han skydda sig själv om man är dålig. Jep. Nu fick vi massa roliga saker. Nej, achievements i alla fall. Nej, ingenting till mig. Nej, ingenting till mig faktiskt. Men vi fick achievements. Ja, att vi klarade banan. Men vi ska finna... Jo, här borta. Här borta så oftast på minimappen så har du ett litet frågetecken. Ja, det har du. Ja, just det, jag hade väskorna i vägen. Jag fick någonting, men väskan var full så jag fick det inte. Aha. Jo, men då kommer det hamna i din brevlåda ändå, så det är ingen fara. Aha. Ja, det är lite så det funkar. Jag undrar om jag kan ge dig den här. Kan jag? Jävlar. Fel. Nu fick jag någonting, vänta. Ja, säg att ta shoulders. Delita någonting för din pack då. Ja, men jag kastar ut kött. Ja, och så tar du shouldersarna, för de är ju för dig. Ja, men det gjorde jag. Ja, bra. För de var rätt bra faktiskt. Jag har massa inert elemental particle. Det har du, ja. Ja, de tar jag bort. Så, har du gått ut härifrån eller? Nej, du var kvar där. Jag är... Står bredvid dig. Ja. Är det inte klart eller? Jo, det är klart. Ska vi poppa ut och så ska vi lämna in alla quests vi har? Ja. Vi hade ju rätt många quests. Teleport out of dungeon eller ja, liv? Ja, liv instans. Okej. Okay. Vi hade ju en massa quests ifrån... Ifrån sistans? Ja. Vi hann lämna in ett. Ja, innan dungeon kom igång. I normala fall så... så brukar väl jag ha ett avsnitt emellan? Ja, precis. För men, du la ju upp ett vovavsnitt i onsdags. Det är en röd gubbe här. Mm, här ska du inte döda. Nej, det ska jag inte. Han har inte mycket liv. Du la ju upp ett vovavsnitt i onsdags, gjorde du? Ja, det gjorde jag.
Markerar du den som jag. Faktiskt. Och idag är det faktiskt lördag. Ja. Men det var för att jag hade ingenting där. Det skulle ha varit Sniper Elite. Jag trodde att det skulle ha varit det, men det tog slut, den serien. Den höll inte så länge som jag trodde, så vi körde WoW istället. Det gör vi, för han att det är roligt. Han står väldigt nära mig här, ja, vi skiter han och så går vi vidare. Jag tror vi ska upp och lämna quester. Ja, där är du. Fan, jag körde rakt över dig. Jag körde rakt över dig. Vi ska upp och lämna quest hos den här... Ja, det var... Ja, där uppe är ju 4 stycken att lämna in. Jep. Har vi dem klara? Ja, det har vi ju. Vad dum jag. Tänkte jag säga. Jo, normalt sett så brukar det vara ett avsnitt per vecka på vardera kanal liksom. Ja. Men det där kan ju bli lite... Lite hur som helst faktiskt. Ja, det kan det bli. Ja. För att... Jag det vet, finns det som sagt inget schema med de här avsnitten. Det är sjukt dåligt med visningar, men de som vill se, de vill se, så tänkte jag då kan de få ett extra. Ja. Och det är... riktigt nice att det faktiskt stannar kvar folk och vill se WoW. Jag trodde det skulle vara så sjukt lite, men det är ändå några tusen som gör det. Så glöm inte att tumma upp avsnittet när det ändå är. Nu dingade du igen och blev level 30. Det gjorde jag, ja. Vilket snusk. Det gjorde jag också i sig. Vilket snusk! Plus 4... Nej, det var ju gilligt. Det var... Det var dina boots där, men du fick bättre i dungeon, tror jag. Vet jag inte. Ja, accept. Ja, precis. Jag gör alltid fel. Ja, jag gör alltid fel där. Och nu när jag skulle välja, då gjorde jag inte det. Och jag gjorde en softis. De där skulle jag ha, den skulle jag ha. Tack. Vad fick jag där? Jag skulle vilken... Ja, det var ledder. Ja, okay. Jag tror att det går att sälja om jag inte minns helt galet. Det gör det faktiskt. Se vilken koll jag har. Oh. Är det bra på det här spelet? Ja. Oh. Börjar bli... Oh. Jag ser det i dina kommentarer ibland, så ja, men softies, du börjar ju få skills. jag skrattade med dig, inte åt dig. Det gjorde du inte, nej. Vad är det här? Jag har ju massa sån här crafting regent. Det har du, ja. Mängder. Och jag vill ju inte ha skiten, det ligger bara att ta massa plats. Vad har du för något roligt då? Har du typ raptor eggs och sånt, kött och sånt kan vi bara slänga? Ja, kött slängde jag i grottan förut. Ja, raptor flesh och ägg och... Fan, hans moster liksom. Det är bara kutt, det är bara slängt. Har du en fot här? Det har du, ja. Frysen då. Melonjuice. den där vill jag ju ha. Det var ju plus... Nej. Nej! Jo. Nej, intellekt är det jag ska ha. Inte stammerna. Så var det. Fick inte du en bag förresten? Nej, den hamnade nog i brevlådan. Så var det någonstans. Jo. Eftersom du hade fullt i ditt inventory. Mm. Så. Nej, nu säljer jag allt här. Det gör du, ja. Nu får folk bli arga, men jag orkar inte springa runt med massa skit i inventariet här. Du skulle kunna lämna dem till mig också, men okej. Ja, nej, nu åker alltihopa. Du har en ny talent förresten på M sen. Ja, det har jag. För det blir aldrig av att sälja grejerna på det där AH. Så det, nu kan jag bara sälja det istället. Det gör du rätt. Vad fan har jag fått här? Är det inte det? Course. Aha, det var inte samma. Jag har fått en ny spell. Lalalala. Jaha. Vart? Trevligt. Vart såg man... Jag har glömt vart man ser det där. Tryck på där. N. N var det, just det. Instant. Jag vill ha en passiv. Du vill ha en passiv, ja. Ja, det är ju inte alltid passiv. Nästa är passiva. Tror jag. Eller finns det med passiv på? Ja, en passiv finns det. Ja. Your howl call... Howl, vad är det? Den som skräm... Fearar, tror jag. Den heter Fear. Ja, men du har väl en howling fear också? Det typ vet eller jag inte. Heter. Det vet du inte, nej. Immolate, incinerate, conflagrate, chaos bolt, fear, rain of fire, okay. Och sen har jag inget mer. Det är det de då på det, ja. Ja. De här vill jag ju inte ens ha någon av dem. Vad står det på dem då? Ja, men det är ju sådana här att jag skrämmer folk. Det skiter jag i, den använder jag ju inte. Nej, skit i den då. Nej, men du, vad heter de? Vad heter de då? Howl of Terror, Mortal Coil och Shadow Fury. Ja, men alltså shit. Vad står det på Shadow Fury?
Mm, det står stuns all enemies with, within 8 yards for 3 seconds. Magisk. Howl of Fear, trycker du på den så blir alla runt dig ferade, eller 3 stycken som är runt dig ferade, tror jag. 5. 5, okej. Death, det är coilen där. Ja. Vad heter den? Death coil eller vad heter den? Mortal coil. Mortal coil. Den skickar du in i ett target och så blir han ferad. Ja. Och så får du tillbaks liv. Ja, 11%. Precis. Så den är också helt magisk. Jag tar bara en, för jag kommer ändå inte använda den. Shadow Fury, den kastar du på backen och så säger det bara... Ja, jag tog coilen där. Ja, den är jävligt bra. Förr i tiden så fick man faktiskt alla de där tre. Eller alla de två första i alla fall. Shadow Fury fanns. Alla de två första? Tänkte säga alla de där tre, men den där sista kom ju väldigt långt in i WoW i sig. Men Howl of Fear och Deathcoil hade man faktiskt i början. Yes, okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska ta. Ta den bästa. Jag tar den bästa då. Ja. Jag tar den bästa. Ja, har du tagit den? Jag tog den. Vad fick du? Intimidation. Bra. Command intimidation. Your pet to intimidate the target, stunning it for 3 seconds. Oj. Massor har skrivit i kommentarerna jag sett att men du kan ju lägga till en till hotbar där nere så kan du ha massa mer spells. Ja, det kan du faktiskt. Mitt svar på det är att jag vill inte ha det. Jag vill inte ha massa olika spells att hålla reda på, för då kommer jag bara att bli hjärnsläpp i, det kommer du, ja, i hjärnan. Så det är bättre att använda några som är bra istället, som jag kan hantera. Oh. Så känner jag. Så att jag kommer inte lägga till några mer hotbar. Det räcker med de här. Ja, och det är så softis arbetar. Mm. Men jag har ju som sagt en level 91 gubbe och det går bra att spela med den. Fast jag bara använder typ 3 spells. 4 ja, kanske. Det gör det faktiskt. Ja. Jag tror inte man behöver liksom inte så jävla många spells på högre, speciellt inte ifall man kör PV, alltså mot bara datorn. Vart är jag på väg någonstans? Du bara sticker ifrån mig. Ja, jag märkte det. Jag går till Sacred of the Blood Scalp. Ja, det tycker jag vi ska göra. Det är neråt. Wow, var rätt hard. Jag trodde det var en fiende. Ja, det var det faktiskt inte. Nej, det var det inte. Jag tror det var en NPC-fiende. Åh, oh, härligt. Ja? Tror jag vet vad du ska säga. Ja. Är det? Ja, just, ja, i och för sig. Jag vet ju faktiskt vad klockan var när vi började spela in. Ja, det vet du faktiskt. Ja, för den var exakt 00:30. Ja, det var den. Ja, det var det. Annars hade jag aldrig kommit ihåg det. Nej. Men då tackar vi för idag. Det kan vi göra faktiskt. De var första dungeon jag spelade in där. Det var det faktiskt. Jag tror att jag var ganska så episk faktiskt. Så att, ja, du dog ju inte ens. Nej, det gjorde ju en del av er andra. Ja, de är så dåliga. De du hoppar dog en... ju också. Ja, men det var ju för att jag fick all aggro för att de dog och dog. Ja, det är därför jag bytte pet. Tack. Så jag skulle slippa aggro. Ja, fast du bytte ju pet efter det. Ja, men... förebyggande syfte. Ja, det är saker. De här ska man för övrigt ska vi lota. Jag tror det. Vad heter de? Är det Takashi Fetish? Ja. Nej, det heter de ju inte. Nej, du ska lota Icon någonting av de här. Ja, vi ska hitta någonting i dem. Ja. Det skulle vi ha, just det. Det står det att du ska det. Ja, jag såg det nu. Sacred of the blah blah. Men... Nej, vi får inte lota samma. Nej, bara ifall det ligger någonting på dem. Jaha. Alltså så något, ett quest item så att säga. Ja. Då brukar den droppa till oss båda. Okej. Okay. Det brukar jag faktiskt göra. Men lämna gärna en kommentar. Här till exempel, innan du säger hej då. Tumme upp. Ja. Och vi syns imorgon i Far Cry. Luta. Far Cry. Ja, Far Cry. Ja, jag kan inte. Det kan du inte, nej. Nej. Och på din kanal blir det Skyblock. Skyblock blir det på min kanal. Och ja, det är sant faktiskt. Ja. Snart kan man ladda ner Skyblock också. Mm, nu är det nära. Nu är det nära.